Stina, la du julklapparna under granen? Men vi har ingen gran, utan medan vi äter så brukar vi låta julklapparna ligga i mors säng. Mm-hmm. Mm. Mm. Men Peter var nöjd också. Men glaskula i maten. Ulva var kattögat! Grattis! Ja, redan! Julväst på. Vad stiligt. Du fick din julväspris. Jättefin. Ja. Tack för västen. Jaha, det är snart dags för jultomten. Jultomten? Nej. Nej, nej, han kommer. Vänta. Vänster om, skicka foten vänster om. Och nu så stannar vi. Ulf har foten upp och ner. Ja just det, han har foten upp och ner. Jaha, då är julen slut. Ska vi åka då, Ulf? Va, ska vi åka? Kul att träffa dig, Ulf. Jaha. Alltså, hade jag vetat det hade jag kunnat hålla benet på andra hållet. Ja, ja, det är ingen fara. Det blir jul igen nästa år. Hej då! Hej då! Hej då! Hej, hej! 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 Hej, hej! Hej!